Ja, förlåt, det är inte meningen att vara stor. Jag bara känner att jag är in a bad place med Alice. Mm. Hon är så jävla cool. Jag känner mig som att jag är ingen. Vi är coola. Jag är cool i alla fall. Skönt att bada. Mm, så jävla skönt. Ska vi ha en bad efter dig? Vill du bada nu? Med dig? Ja, vi har aldrig badat tillsammans. Nej, det skulle kännas konstigt. Ska du bada? Ska du sitta sådär? Skönt ju. Varför höll du för när du hoppade i? Gjorde jag? Ja, du höll för kuken när du klev i. Jag har sett din kuk jättemånga gånger. Du har sett min också. Jag vet inte, jag var så här sen i utvecklingen. I puberteten alltså. Jag bara har kvar den känslan. Men att det känns som att jag har mindre kuk än alla andra. Så. Sant. Ja. Det är jätteschysst ju. Det är jättebra. Kolla på mig. Ser du? Nästan lika stora ur. Min kanske är lite längre. Men din är fan bredare. Min är fan bredare. Exakt! Fan vad gött. Jag har alltid önskat att min var lite bredare. Bara lite, du vet. Man skulle ha min tjocklek och så skulle man ha din. Min längd. Jag ska gå upp och bara få en superdick. Together they become superdick. Äsch. Ja. Fan, men det är inte hela grejen med perspektivförskjutning. Du vet, för du får ju också en uppfattning om när du tittar på dig själv uppifrån så ser ju du det här. Över fingret är det du ser liksom. Men när du tittar på andra då får ju du från sidan en helt annan uppfattning som du upplever större. Förstår du? Så det blir också en sån mindfuck. Uh-huh. Att man upplever sig själv så mycket mindre man är.